Det heliga evangeliet enligt Matteus. När fariseerna fick höra hur Jesus hade gjort sadukerna avsvarslösa samlades de. Och för att sätta honom på prov frågade en av dem, en laglärd: Mästare, vilket är det största budet i lagen? Han svarade honom: Du skall älska Herren din Gud med hela ditt hjärta och med hela din själ och med hela ditt förstånd. Detta är det största och första budet. Sedan kommer ett av samma slag. Du skall älska din nästa som dig själv. På dessa båda bud vilar hela lagen och profeterna. Detta är en kort och samtidigt oerhört laddad passage i den heliga skriften. Att alla de bud kan sammanfattas i detta korta passage kan vara väldigt svårt att tolka. Så det är väldigt pragmatiskt att dela upp den i bitar för att det ska vara lättare att ta till sig den och smälta den och faktiskt förstå sig på den. Så först behövs det en förståelse för varför det är Gud vi är kallade till att älska först. Det är nämligen därför att, ja, det finns flera anledningar, men en anledning är därför att verkligheten har en inbyggd hierarki. Gud har skapat hela världen, allting som funnits och kommer att finnas. Den enda som består och kommer vara är Gud, därför att Gud, som man säger till Moses, är. Gud är varandet själv. Det innebär bland annat att Gud står högst över allting, då allt annat är skapat av Gud, och därför kan vi se en naturlig ordning i att man ska älska skaparen istället för skapelsen. För att, ja, det ena kommer från det andra. Och det ena finner sin källa i det andra. Allt har sin källa i Gud. Allt gott har sin källa i Gud, måste man poängtera. Men det får inte misstolkas på så vis att vi inte heller ska älska varandra. Vi ska faktiskt älska varandra så som Jesus som är Gud säger. Vi ska älska varandra, men det kommer som steg, vad ska jag säga, som punkt 2 i prioriteringslistan. Så först vi ska älska Gud och vi ska älska vår nästa. Men det går inte att sätta dem på samma nivå. För det är inte verkligheten. Verkligheten har en inbyggd ordning, en inbyggd hierarki. Och Gud som är skaparen, han kommer först. För att det är naturligt. Men det betyder inte att den kärlek vi visar för varandra är mindre för det. Det innebär bara att den kärlek vi visar för varandra, för våra bröder och systrar, för våra medmänniskor och för oss själva också. För vi är ju också Guds skapelse, vi är också skapade i hans avbild. Det handlar helt enkelt om att den kärlek vi visar varandra, den har sin egen inrättade ordning. Så till exempel när man, för att förtydliga den här poängen lite grann, när man finner en målning vacker, en tänk typ, ta Mona Lisa. Om man finner den målningen väldigt vacker, då kan inte man tänka att Picasso får ingen beröm för att man berömmer Mona Lisa. Det är tvärtom. Av att folk berömmer målningen Mona Lisa och finner den oerhört vacker, så ger det per automatik beröm till målaren. Och det tar inte bort beröm från målaren. Snarare så upphöjer det målaren. Och på samma vis när vi visar kärlek till varandra, till skapelsen, till andra varelser som har skapats av Gud. När vi gör det så tar det inte bort kärlek från Gud. Snarare så visar det på en tacksamhet, en vördan och kärlek till Gud som har skapat, ja, som har skapat oss, hans avbild, som har gjort oss oerhört
vackra på det sätt som han har skapat oss. För han älskar oss. Och allt det han, så vi som skapar deras avbild, Guds avbild, vi är ju självklart vackra. Och Gud har ju skapat oss för att han älskar oss. Så älskar vi varandra som är hans skapelse, då kommer han ju självklart helt enkelt uppskatta det. Så med andra ord, den kärlek vi visar varandra, den är inte avskuren från Gud. Så det innebär ju inte att när jag älskar min vän, jag kanske hjälper min vän med att hushållsgöra eller bara är en god vän för dem. Att jag stöttar dem och om de utstår prövningar, eller att jag bara är en god vän som spenderar tid med dem och älskar Gud tillsammans med dem, så kommer ju Gud vara en del av hela den processen. Han kommer ju vara där i varje stund. Jag säger ju inte till Gud som är kärlek, som är kärleken själv. Jag säger inte till honom att nej, nu ska jag vara vän med min vän och du får hålla dig undan så jag ska älska min vän. Och sen kommer jag gå och älska dig. Och sen kommer jag älska dig på det sätt som bara du kan bli älskad på. Det är snarare tvärtom. Jag kommer älska min vän och Gud kommer vara med i den processen. Och jag kommer ära honom. Jag kommer ära Gud genom att ära min vän. Genom att älska min vän. Min broder eller syster i Kristus. Men sen finns det ju en distinktion där med att den kärlek man visar till Gud, det är ju en kärlek som är så pass upphöjd att den bara går att tillägna Gud. För man kan inte ära en vän på samma sätt som man ärar Gud. För ens vän är Gud är ens vän, men har jag en vän, en helt vanlig människa som inte har en gudomlig natur som Jesus. Om jag bara har en vanlig vän som är en syndare som jag. Och jag älskar dem. Nu tappar jag den tråden också. Men poängen är, när vi älskar Gud, så gör vi det på ett visst sätt som bara kan tillägnas Gud. För att han är skaparen och vi kan inte älska skapelsen som vi älskar skaparen. Men om man då vänder på det och försöker älska skapelsen före skaparen, eller glömmer bort skaparen helt och hållet, vilket är i praktik vad som händer när man sätter skapelsen först, när man sätter en själv först till exempel före Gud, eller när man sätter ens vän före Gud, eller när man sätter, ännu värre, när man sätter materia, obesjälade ting framför Gud, då kommer allt fördärvas. Det kommer bli en oordning och det kommer väldigt snabbt att eskalera. Det kommer väldigt snabbt eskalera, som man såg under Nazityskland eller kommunistregimen i Sovjetunionen, som helt och hållet avfärdade Gud och vördade skapelsen. Då kommer det urarta, för vi har en fallen natur genom all synden, och då man inte sätter Gud som är kärlek först, om vi som också är vår Herre, om vi inte låter honom leda oss, då kommer vi leda oss själva in i fördärvet. Och allt kommer urarta och det kommer bara orsaka väldigt mycket misär och lidande. Men eftersom Gud är så pass barmhärtig, eftersom han gav oss hans enfödde son Jesus Kristus, som är helt syndfri och tog på sig hela världens synder, så har det möjliggjorts att vi kan få försoning med Gud, att vi kan återupprätta den gemenskap som vi får till Gud genom dopets sakrament. Den gemenskapen, när den bryts genom dödssynd, eller försvagas genom veniala synder, den gemenskapen, det bandet till Gud, kan återupprättas just på grund av det blod som Jesus har utgjutit för oss på korset. För när Jesus dog på korset snart 2000 år sedan, det blodet utgjutit. Han har vunnit mot döden, han har överkommit döden och Satan är besegrad.
Och därav kan vi alltid söka försoning för Gud, från Gud. Vi kan alltid söka försoning från Gud, för han vill älska oss. Han vill vara med oss och han vill att vi ska vara med honom. För att han är vår Gud, han är vår skapare. Han är vår kärleksfulla himmelska fader som älskar oss och vill vara med oss. Inte för hans skull, men utan för vår skull. För att vi behöver honom. Vi är helt beroende av honom. Och vad mer för bevis behöver vi än att... Ja, vad för mer bevis på den kärlek Gud har för oss? Vad vore ett bättre bevis än Jesus på korset? För det är, när allt är sagt och gjort, det är bara att meditera över Jesus, det korsfäste Jesus, och tänka över att han gjorde det för mig. Han led en oerhört smärtfylld död, övergiven av sina vänner, övergiven av sitt folk, övergiven av nästan alla förutom sin moder, vår himmelska moder och jungfru Maria och aposteln Johannes och Maria Magdalena. Jesus uthärdade allt det. Han uthärdade det lidande som vi egentligen har köpt åt oss själva genom synden. Han tog på sig det. Han tog på sig det ansvaret, den bördan, och dog den döden för att vi skulle undslippa den eviga döden. För att vi med och genom honom ska kunna återkomma i gemenskap med Gud, med Jesus. För att ha hoppet om den sann, naturlig lycka i detta liv. Men också den eviga lyckan som utlovat oss alla som uthärdar i striden som vi har här på jorden mot oss själva, mot vår fallna natur, men också mot djävulen, mot ondskan, för den är verklig. Lika så som godheten är verklig så är ondskan verklig, och Jesus har visat oss vägen och segern är vunnen. Vi behöver bara, ja, som han säger, ta upp vårt kors och följa honom. Och vi kan inte följa honom om vi inte först älskar Gud. Och sen också älskar vår nästa. Så som Jesus omfamnade och kysste sitt kors. För han visste att det var det rätta. Amen.